Samuel Eskilsson heter jag. Här på gården så jobbar jag då heltid. Sen hjälper mina föräldrar mig fortfarande, både mamma och pappa. Vi befinner oss söder om Jönköping, södra Sverige. Men vi är ganska nystartade här med den här nya laggården. Och målet är väl att vi ska ha en 70-75 mjölkko. Och i dagsläget ligger vi på 60 ungefär. Ja, men vårt behov här på vårt lantbruk det var att göra en smidig lösning så att vi får det lättarbetat. Så vi har ju satsat på att automatisera så mycket som möjligt med mjölkrobot och här finns ny sak här med gödselrobot. På kosidan så sparar vi mycket arbete tack vare gödselroboten. Den går och håller rent på spalten så vi slipper väldigt mycket arbete med att skrapa och hålla rent där. På skrapgången så funkar den väldigt bra då att den samlar upp gödseln och det blir väldigt rent och fint efter. Och djurens klövar känns som att de går ganska så tott, om man säger, på skrapgången. De är rena och fina djuren tycker jag. Tack vare att vi har rent spaltgolv så sparar vi klövarna och det känns som att vi har en bra klövhälsa här på gården. Tack vare att spalten är så ren så sparar vi tid i att skrapa ner båsarna med. För det drar inte in så mycket gödsel och så i liggbåsen. Djurerna är ganska rena när de kommer till mjölkroboten. Och ja, det går fort att få rent djur helt enkelt, spenar och så. Det är de största fördelarna. Rena djur och minskat arbetsbehov så. DeLavals RC550, ja, vi konstaterade det att vi tror att den kommer funka väldigt bra på olika sorters typer av gödsel och även strömaterial eller om det kommer ner foderrester eller så ifrån foderbord. Den behöver inget vatten till gödselhanteringen utan den samlar upp gödseln i en behållare. En stor fördel är att man kan nog bygga lite billigare vad det gäller själva stallet genom att installera en gödselrobot. Och sen kan man ju när man på ritningsstadiet och hur man vill utforma sitt stall så är det inte farligt att bygga i vinkel eller någonting annat för att få ut gödseln. Det går lika smidigt även om roboten måste svänga på några ställen eller så. Så lite nytänkande så kan man allt unna sig när man bygger för gödselrobot. Ja, men lite anledning till att jag valde DeLaval det är ju servicebiten. Att det finns bra servicepersonal på nära håll tycker jag känns betryggande. För allt kan gå sönder så det är bra att kunna få hjälp när det behövs. Som helhet så känner jag att produkterna från DeLaval håller en hög kvalitet och då var valet rätt så enkelt.